Hej och välkomna tillbaka till PFC. Idag har vi tagit oss till Karlsby skola som ligger utanför Motala. Och det här är vi gör kvällens paranormala utredning. Jajamän. Annika känner sig precis lika påverkad som hon gjorde i utredning 1 som när vi var på hotellbilen i Karlstad. Ja, det tog egentligen inte mer än kanske 10-15 sekunder här inne när vi skulle få rundvandring och liksom gå igenom lokalen, så kände jag det direkt att shit, jag blev yr, jag blev illamående, jag kände mig trött, hängig, precis som man blir innan man ska insjukna i influensa. Så att, ska jag tro på det jag känner så finns det ju absolut någonting här. Så att man får hoppas att man får fånga någonting också på kamera. Precis, någonting som flyttar sig eller vad som helst. Ja, en skugga vill vi se. Ja, det vill vi se. Fånga på kameran i alla fall. För vi kan ju se. Jag såg ju det också vid klockriket, men det fångades ju inte på kamera. Så vi hoppas ju på att vi ska fånga det på kameran så ni ska få se det också. Ja, just precis. Ja. Det är lika viktigt för oss som vi vill förmedla till er. Precis. Så enkelt är det ju faktiskt. Det vi filmar in, det är det vi vill visa er att finns det något, finns det inte något. Ja. Och vi vill att ni ska se det lika mycket som vi ska se det. Precis. Alltså det är ju en skola från början. Uppbyggd 1956 tror jag att det var de faktiskt startade. Ja, starta skola här. Ja. Men nu är det liksom lite mer som en bystugeförening som håller i det. Det är lite olika aktiviteter, allt från bröllop till fester till fritidsgård ett par 3 gånger i veckan till exempel. Precis. Så att det är lite rullians i byggnaden liksom, så att det ska bli intressant. Mm. Och det är ju ganska stort så att våra övervakningskameror räckte inte så jävla långt. Våra nätverkskablar tog stopp. Men vet ni vad? Vi gör det bästa av situationen. Så jag hoppas att ni hänger med i resterande delen av utredningen. Precis. Så det vi fångade när vi var borta får ni se nu. Ja. Så lämnar vi er ensamma i den här kameran också. Precis. Nu åker vi och käkar. Ja. Då tar vi den och sen bryter vi där och sen kör vi igång utredningen. Ja. Jag tänker det, jag ska hämta Teddy på den också, men jag ska ställa ut den här bara. Jag kan gå och hämta Teddy på den. Ja. Hello, welcome. Det var jag.
Det finns någon här. Ja, tack. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Vi får ursäkta mig. Jag som har varit borta. Tack. Vad kul. Den körde på både REM-podden och statiska. Ja, jag har inget utslag på ljud också. Ja. Och ljus samtidigt. Ja. Nej. Jo, mensan. Kan du gå tillbaka och göra det där igen så Stefan får se? Om det var en kvinna, kan du komma tillbaka på och ta på någon av sakerna vi har ställt ut? Ljud uppifrån. Ja. Det är sådana där ljud som... Det är inte sättningar i huset. Nej. Nej, det är inte det. Det är så här halvskumma ljud. Mycket. Om det är en man som är här, kan du gå till någon av sakerna och visa det? Ljud. Ja, ljud uppifrån igen. Om det är ett litet barn som var här och busade med sakerna, kan du komma tillbaka? Du får jättegärna ta på vilken av de här sakerna du vill. Alltså det jag känner framförallt, om man ska lyssna på min känsla liksom sådär, det är att jag känner mest obehag i mittenvåningen egentligen, där vi har övervakning och grejer. Mm. Nu börjar det gå så här konstigt. Är det så? Ja, precis. Annars hade jag inte sagt det. Kanske. Men lite sådär knepigt. Alltså man blir håglös nästan. Är det någonting som påverkar Annika så får ni gå på en mätare. Oj, vilket ljud. Vad fan var det? Alltså det är uppifrån. Det är hela tiden uppifrån, låter det som. Ja, men jag tycker vi tar och går upp, ja då. Vi går upp ett steg och sen tittar vi där i ingången till byggnaden. Ja, där ja. Ja. Där har vi en korridor. Precis, det har vi. Sen ska vi komma ihåg att hämta ficklampan också som ligger där inne vid köket. Men vi ska Jag kan gå och hämta den så länge. Ja. Jaha, då har vi tagit oss upp. Så. En liten bit upp. Jag tänkte att vi kanske ska sätta den här då. Det är bara ner här och ner för den trappen. Och sen en runda. Som ni säkert vet vid det här laget så heter vi Annika och Stefan. Oj, där Stefan. Tack. Tack så mycket. Du som är där runt den här saken alldeles i ingången. Kan du få en gul lampa att lysa? Stannar du kvar där? Så ska man säga. Ganska länge. Ja. Alltså det var ju den var på 3 olika färger bara. Och sen var det som att han ville bara visa upp sig att jag finns. Ja, precis. Eller liksom visa liksom, eller kolla in vad det var för grej. Det är lite som att man kör kurragömma. Lite så är det. Men ja, jag får liksom lite den känslan att lite så här att nu hittar vi dem och nu kutar vi vidare till nästa ställe. Alltså lite den känslan. Om man ska liksom om man ska relatera till någonting. De vill inte visa sig riktigt liksom. Nej. Vad är det?
Det är som en dissant. Jag tyckte det lät som viskningar. Ja, men alltså någonting med röst. Hade du ställt bollen där förut? Vad sa du? Hade du ställt bollen på golvet förut? Nej. Ja, den nere. Va? Seriöst? Den ligger på golvet. Okej. Nej, jag ställde den på. Det var det jag sa och undrade om den skulle vara i vägen. Just det var det du sa. Ja, Men var i vägen där, ja. precis. Då sa vi den här, det borde ju synas ändå. Men du har ju sagt det nu. Att du dras uppåt. Du känner att Det här uppe där vi har överhoppningen. I know. Nej, den är puttad. Ja, jäklar. Lite roligt med tanke på också att vi har hört massa ljud. Här Ja, det har varit uppifrån. jätteknepiga saker. Jag tänker vi går väl in i gympasalen istället. Ladies first. Thank you. Här var det lite kallare. Ja, men här ska jag titta här nu hur det ser ut. Men den bollen la vi upp där tidigare. Precis, det är inget konstigt. Mix. Allting verkar vara så som vi ställde ut det innan vi åkte iväg och käka. Ja. Om det finns någon här, kanske är det ett litet barn. Kan du, den som än är här, kan du gå fram till någon av sakerna som vi har placerat ut här på golvet? Vi är inte farliga som sagt, utan vi är bara nyfikna på om det finns någon här. Någon som inte vi kan se. Om ni kan se oss så kan ni göra en utslag på en av mätarna så att vi vet att ni ser oss. Tack så mycket. Den. Tack. Sen tyst. Det var lite roligt. Ja. Kan du komma ännu närmare? Ja. Fotsteg där ute. Ja, jag hör också. Tack. Kan du gå ett varv, tänkte jag säga. Kan du komma tillbaka? Vill du att vi ska gå upp en våning? Oj, en orb som flög förbi. Du gjorde ett utslag där nere så du fick han både att låta och visa färger och statiskt samtidigt. Och inne där i gympasalen precis här innanför, då var du tyst tills jag ställde en fråga. Då började du indikera på tempen. Så då gjorde du någonting för att få bli temperaturskillnad inne i rummet. Och här ute hann vi ställa ner den. Då indikerar den på tempen, sen hann jag slå ner arslet. Syrran hann inte ens slå på kameran innan statiska helt plötsligt gick igång. Hon fick med en liten sväng bara. Så hon fick inte med allt. Och det är också typiskt. För vi skulle ju bara testa det där och titta om Precis. tempen. Det var som att den visste att jag skulle säga tempen och sen bara... Men det är alltså tempmätare på den? Ja, men det här skulle jag tro är tempmätare. Vad är de där två till för annars? Nej, men vi skulle ju bara testa det och sen skulle vi bara sätta oss ner här för att titta där. Då gick ju statiska igång, så det var därför vi var igång igen och filmade. Som nu till exempel. Ja, Nu har det statiska kommit och grejer, sen har det varit tyst i typ 2 minuter och sen blir det ett bup. Mm. Tycker ni vi ska gå upp en våning? Kan du gå fram till den här saken som står på golvet igen då?
Smäll inne från gympasalen. Ja. Det låter jättemycket bort emot den korridoren hela tiden. Ja, jag vet. Och nu har vi ändå varit här. Vi har varit där inne. Vi har varit nere. Så det är dags för den där korridoren och de där rummen. Nu är vi en vrider och vänder på dem. Och vinden. Det får vi inte heller glömma. Så vi Tycker vi går tillbaka och sen så kollar vi upp det här och googlar lite på det. Ja, gör det. Ja, då har vi tagit oss upp på den otroligt varma vinden. Eller inte. Nej, det är väldigt kallt. Var det Den du som precis satt på den? Ja, den kalibrerar. Okej. Om det finns någon här uppe. Kan du gå fram till någon av sakerna här som är utlagda? För att visa så är det alltså. Här uppe Ja, är det är mörkt. becksvart. Finns inte ett fönster eller någonting. På bordet här borta så står det en rund liten sak. Vi kan kalla den för saken. För den sakens skull. Den lyser rött. Kan du gå i närheten utav den? Kan ni komma och spela på speldosan? Eller gå på rampodden där borta. Med metallpinnen som lyser rött. Då kommer den lysa i många olika fina färger. Vad fan var det här för någonting som lät där nere? Det är direkt. När vi gick upp hit och sa att nu ska vi gå upp hit och köra alltså på planen där vi har övervaket. Så gick vi dit och satt oss en liten stund. Då var det tyst. Direkt vi rör oss någonstans. Då börjar det låta. Hela tiden. Ja. Alltså då var det så hela kvällen. Ja. Varenda gång vi rör oss. Det är den här mittenplanen där vi har övervaket och där på. Precis. Det är där det händer saker, där det låter saker. Ja. Vi går in i en av sovsalarna. Nej, vänta, jag kan öppna. Det kan jag göra. Ja. No problem. Där har vi en övervakningskamera. Jag tänker på det också om man tar här kanske. Riktar den. Men det är, jag tror ändå inte får den riktigt. Det är bättre att ta den så här och rikta in den så att den studsar däremot. Ja, nu är det säkert bra. Det tror jag. Och hellre ta en rempod i en av sängarna. Direkt utslag. Tack. Sitter du där? Är du på lektion? Kan du bara backa undan från den så det blir tyst en liten stund? Så kan vi ställa ja och nej frågor till dig. Kan du snälla backa undan? Så vi kan prata med dig. Om du är född på 1900-talet kan du få den att bli tyst. Om du hör oss, kan du få den att vara tyst då? Om Stefan flyttar den på den till andra sängen, kan du gå till den då? Oj. Om Jag såg inte ens att det var ett skåp där.
Hej! Tack så mycket för att du ville kommunicera. Tycker du är ganska sjuk jag. Vadå? Ja, hon säger att jag ska byta till den där sängen och då helt plötsligt tar det utslag där. Jo, men jag tänkte det. Den kanske flyttar sig bara. Kan du backa undan ifrån den? Är du en intelligent energi som hör oss och förstår vad vi säger? Kan du backa undan ifrån den som lyser i sådana fall? Det är ingenting så att den kan reagera liksom på någonting i sängen. Nej, alltså vad skulle det vara? Ja, egentligen så den ska ju bryta ett... Det är ju precis, ett fält den ska bryta. Tack, nu fick du visa. Tack. Grönt, en stund, gult, en stund. Sen börjar vi fråga. Då var det ungefär som att okej, jag ska nog minsann visa att det inte är sängen utan att det är jag som påverkar den. Men det är precis som vi sa förut. Alltså de visar sig lite grann liksom, men de vill inte kommunicera. Nej, de är utslag på mätaren och så vidare, men de är inte direkt kommunikativa. Nej. Inte alls. Nej. Alltså vi har varit på många ställen där alltså på de flesta ställen har de varit kommunikativa. Mm. Men här är det mest liksom nyfiket och jävlas lite och... Ja men precis. Alltså, inte riktigt lyssna på det och göra det vi ber dem om. Nej. Det känns lite mer som vi ska ha tur liksom, för att få utslag liksom, och se liksom, att de faktiskt existerar och finns. Liksom. Ja, precis. Jaha, nästa skolsal ser likadan ut. Här har vi alltså en periscope utplacerad sedan tidigare. Och sen sätter vi ut en PMB och sen har vi en Melmeter och sen har vi REM-podden med. Sätt den vart du vill. Precis, det kändes som att... Ska vi se här då. Här ska jag gå in. In the darkness. Så. Nej men alltså seriöst. Vad är det som egentligen påverkar den? Jag ställer den igen då annars. Om det är någon här, kan du bara gå bort ifrån den där i 2 sekunder så vi kan ställa en fråga. Så får du gärna komma tillbaka till den och svara ja eller nej. Ja, gå bort ifrån den. Annars stänger vi av den. Visa nu, Annika, att du är intelligent och kliver bort från den där. Kan du få den att bli tyst när jag räknar till 3? 1, 2, 3. Det finns någon här som vill prata med oss. Kan ni vara så vänliga att gå fram till någon av sakerna som vi har utplacerade i rummet? Om du kommer till den här på bänken här som lyser med en tack. Fick du det? Nej, vadå? Fick du inte den? Kan du komma till den här på bänken? Puff! Gick den upp på 3? Nej, det vet jag inte om jag fick. Nej. Kan du göra om det? Vad jag bra rysa. Jag hörde en knack. Ja, det var den. Nej. Det var den som lät. Nej, hur fan kan K2-mätaren knacka? Jag lovar Stefan, jag satt och tittade på och pratade om den. Jag tror dig. Jag misstror dig inte. Nej. Men jag kan inte svära på att jag har med mig det där. Kan du snälla, du som faktiskt gjorde utslag på den här gröna lampan på bänken här som jag pratade om. Kan du vara snäll och göra om det en gång till så Stefan också får se? Du får gå tillbaka och kolla. Jag lovar och svär på alla mina barns huvud. Ja, jag tror det. Gör det nu. Ja, men jag tror det. Nej, men gör det nu.
jag vill se om du var med. Ja, men Det var så klockrent. Ja, men då går det. Ta en liten paus och ta lite. Det var totalt Ja, klockrent. jag hörde ju smällen. Ja, puff. Det var här. Nej, men nej, han inte jag med där. Vad fan, jag hade utslag på milligauss. 1,4 hade jag i milligauss. Ja. Ja, men riggar du upp den här då så att vi får upp den på något sätt? Tack. Stanna kvar där. Stanna kvar där. Kan du gå över på metallpinnen igen, precis som du gjorde nyss? Det är jag. Ska stänga av den här. Nej, kom tillbaks nu. När vi väl fick en liten kontakt med det så kan du väl komma tillbaks. Den gick upp först på, hörde du det? Ja, jag hörde väl det när jag satt där inne och... Ja. Nu. Ja, men det måste ha varit när du gick förbi att du gjorde den statisk. Det tror jag. Ja, det kan ha varit, men det var definitivt inte jag förut. För den där vart också lysa rött precis när du gick förbi den. Ja, men det är ju direkt. Men den där är inte lika känslig. Men jag var inte på pinnen sist, ser du. Ja, nej, inte första gången när du var statiskt heller. Nej. Ingenting på när jag gått runt vid bordet. Oj. Där hade vi nyss indikation på något statiskt. Igen. Jag ser, men det är också... Det är så svagt, vet du. Gå närmare den där som lyser rött där borta på bordet. Tack. Ja, bara för att du sa så gjorde den ju det. Kan du gå ännu närmare den så den lyser starkt rött? Tack. Tack så mycket. Jag säger att jag står alltså Många meter ifrån. ja, ett gäng meter ifrån. Det syns inte så bra om jag tar den så där att det blir så rött. Kan du gå så nära den som möjligt så att den lyser i ett starkt rött sken under en 5 sekunders period? Har du så mycket energi? Kan du gå och göra det? Få den att lysa starkt rött. Jag har också ställt ut den. Och då är starkt rött, då är det så där. Ja. Nej, någonting som vill. Ja, Visa där i alla fall. precis, för de andra, de är... Ja, de lyser ju ingenting. Jag står ju ännu närmare än den där och den lyser ju inte. Precis. Men den där som vill visa oss någonting. Sitter du och läser någonting vid den där bänken? Kan du blinka till på den då? Kan du blinka till då om du sitter och läser någonting? Nej, då lämnar jag dig vid det här bordet. Ja, då blinkar han till lite grann. Jag ser inte. Nej, jag vet, jag står väl i vägen. Nej, nu blinkar den mer. Det kanske bara för att du rör på dig gick, jag vet inte. Det här är ju intressant för då kan man i alla fall se om det är någonting som liksom rör sig på det sättet. Precis. K2-mätaren. Även fast vi inte fick med det på film så ja, vi fick höra lite ljud. Ja, Men... Knacken fick vi ju med. Och det brukar den bara göra när den går på rött. När den slår i bott. Nej, inte knacka eller K2-mätaren till då. Jo. Vad tror du att den reagerar på då? Att det blir en knack i bänken? Ja, Okej.
Jag har aldrig hört att den har knackat när man har fått någonting så, även om det har gått i bort. Jo, jag kan höra den spraka. Har aldrig tänkt på det. Nej, men det kanske också är mycket på grund av att när jag lånade hem grejerna i somras. Då fick vi den gå i bort flera gånger. Och då smäller det till lite. Nej, men det krasade lite grann. Jag tänkte att det var dålig mottagning på en radiokanal. Ja, jag förstår. Ja, nej, just så där har jag aldrig upplevt det. Men det är väl någon gång ska det första för mig. Nej. Ni har varit väldigt blyga idag. Kan du komma tillbaks och sen går du bara upp på blå lampa som mest. 22,4. Nu är det den som dör. Jag startar upp den igen bara. Oj, nu var det ju som att jag... Det kan vara du. Det var lite roligt att den gjorde det där samtidigt. Kan du spela på speldosen igen? Det kan ha varit jag som var framför, men ska jag tala om att... Ja, men kolla. Står jag här nu? Ja, det låter den inte, men det är ju någonting. Det där måste jag stå. Kan du spela på speldosan också? 22,8. Ja, jag tar det att det är jag som har fått att jag triggar speldosan, men det är ju inte jag som triggar Melmeter hur som helst. Nej, så är det. Det kan man ju säga direkt att så är det ju. Men för att egentligen för att bryta strålen så måste jag stå här. Ja, och vad är det den reagerar på? Varför reagerar den när jag väl ställer mig i det stråket helt plötsligt? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ska jag stänga av PMB:n skulle jag säga. Den lät, tror jag. Jag hör inget. Nej, men jag tror att den lät, men nu stod jag här samtidigt. Och nu står jag ju... Ja, nu är jag ju långt bort ifrån den. Kan du gå upp på rätt också? Jag vet att jag bad om blått förut. Ja, hör du det? Och nu bad jag om rött nyss. Ja. Tack så mycket. Tack, tack. Men då ska vi veta att... Om du är tyst, om du går bort ifrån det här så kan vi ställa ja och nej-frågor. Vill du prata med oss och svara på några frågor så får du vara tyst nu. Okej, jag ber dig. Kan du vara tyst? Jag var ju tyst jättelänge men det tog för lång tid. Okej, tack. Är du en kvinna kan du få den att lysa blått. Nej, om du är en kvinna kan du få den att lysa blått. Nu får vi se om jag får säga det här. Melmetern är ett verktyg som vi inte får igång superofta. Nej, det är inte så ofta. Vi fick ju på Nyhammar uppe vid... På scen där ja. Vid predikstolen kan jag på att säga. Ja. Är du en man kan du få den att sluta spela nu. Ta det som ett ja. Ja. Du vet att det här är jättesvårt att sköta en kommunikation med dig. Eller ta en kommunikation med dig. Jag vet att jag har bett dig. Okej, då kör vi blå lampa för ja, tyst för nej.
Är du en man? Är du en kvinna? Är du född på 1900-talet? Är du född på 1800-talet? Blå lampa för 1800-talet, bara blå lampa. Då ställer jag frågan igen. Är du född på 1800-talet? Få en blå lampa att lysa. Har du följt med Annika ifrån hennes hem? Gå upp på rött. Är det någonting som har följt med mig? Är du kvar här så får den att låta. Är du kvar här? Ja. Men vi vill ha ja och nej frågor. Vi kan inte, det är jättekul att du vill visa dig, men vi vill ha en kommunikation med dig. Ser du oss? Om du ser oss, få den att låta nu. Vet du om att vi lever och att du är död, får den att vara tyst nu. Tvetydigt allting. Vet du... Ja, det är så svårt att ställa frågor överhuvudtaget när han håller på sådär. Då ställer jag en fråga. Är du en flicka? Kan du få den att lysa rött? Det är liksom som att det är runt mig. Ja. Och det känns som att det kan vara till och med lite längre än mig. Och det är på huk och bollar också. Nej, men det är som sagt, det kan ju vara ett brett område den tar. Det är 22,5. Ja, jag vet att jag bad dig om blått förut. Men då får du jättegärna svara mig genom att gå upp på blått när jag ber dig om en sak. Då kör vi. Om det är en flicka, tack. Har du gått i skolan här? Gå upp på en orange lampa. Vill ni bara prata med Stefan? Gå upp på en blå lampa. Han tar hela rubbet. Ja. När han själv vill. Precis. Det är så sjukt ibland sådana här saker. Ja, det är runt 23 grader. Här är det varmt och gött också. Ja. Men nu ställer jag ifrån mig den här. Så. Så. Om du är kvar här, kan du gå till den igen nu? Jag kände att det här
drog sjukt med energi från mig. Helt sjukt. Nog för att jag är förkyld och så. Men det var som att ta och krama ur en trasa med vatten. Där det inte kommer någon mer droppe. Lite så var det. Ja. Jag hade inte känt tidigare här att det har varit så. Men det var någonting som var lite energidragande av mig. Och då kände jag väl där kanske att det började ta slut på soppa hos mig, så då drog den. Så kan det vara. Kan vara så. Men den har ju fortfarande energi den kan dra ut av vad heter det? Alla saker. När det är bara displayen så kommer det dö. Precis. Det känns liksom lite som så att jag har ju den på att den måste vara nu måste den vara extremt närgången. Ja. Så måste den vara, att ni ska se så måste den, där måste den vara. Ja, ett par centimeter ifrån. Ja. Kontra om man är här borta. Så är det helt plötsligt 4-5 centimeter. Ja. Till och med längre så. Ja, det lär inte du längre. För nu är det inte ens jag. Nej, exakt. Det är den här energin runt om mig som... Det är kanske det jag har känt en stund redan. Att det är någonting som har naglat sig fast på mig. För den känner att... Undrar vi ska köra en spiritbox då? Det kan vi göra. Den här verkar ju gå helt kokobong nu. Hej. Ja, någonting var det. Ja. Det var verkligen någonting. Ja. Det var som att han stod bakom pingisbordet. Ja, precis. Eftersom det är spegelvänt. Ja. Va? Oj. Va? Nej, vad tusan, bara att det tog ett halvt steg. Ja, men nu 2 stycken uppmappningar hittills. Då vill jag ha någon i fåtöljerna då. 4 uppmappningar här, tack. Ja. Där var det någonting i alla fall. Japp. Men det försvinner ju lika fort där också. Ja, och varför kom det? Är den nu när inte den var där nyss? Det kan man undra. Ja, står den på bordet? Eller Nej, jag sitter i fåtöljen. Nej, den är på bordet. Nej, han var i fåtöljen. Jag tyckte att det var ute på bordet. Ja, nej, han var i fåtöljen. Det kan jag lova det. Oj. My lord, vad är det här då? Också i fåtöljen. Ja, han sitter i fåtöljen. Men alltså, vi har ju nyss läst av dem och då har de inte så. Den där byter. Nu är den tillbaka i exakt den stolen. Ja, det är 2. Men du, den där sitter... Oj, hur ser man dig i... Så, jag drar ner ljuset. I ljuset vill du inte sätta mycket i.
börjar lysa. Vi tillbaka och tittar igen då. Nu är den i den här plötsligt och där var det inte in. Ja, den försvann. Då gick den till den. Den här hopp. 2. Är det här nere ni gömmer er? Fast annars har vi varit här 2 gånger. Jag har inte fått något utslag. Men de kan ju vara här. Alltså, drar vi ner hit. Och så försvann den. Japp, jag ser. Tycker vi att ni ska följa med upp? Tycker jag också. Klockan är 2 nu. Vi kan komma upp och... Underhålla oss lite genom att få grejer att låta, tycker jag. Ja, och sen prata med oss genom det vita bruset vi kommer köra. Precis. Men jättekul att ni ville visa upp er på knäkten. En sak bara innan vi går härifrån. Kan ni sträcka upp armarna i luften? Så här. Sträck upp dem helt. Om ni förstår vad vi säger. Armarna eller benen i kors. Ser ut som den typ sitter med ena foten under knät. Så man brukar kunna sitta sådär. Ja, jag fattar. Ja, det är så den där då. Ja, men vi går vidare. Vi får ni följa med upp sen. Det var som att någon stod i dörröppningen. Det missade jag. Jag såg i alla fall. Men ja. Nej, det var jättesnabbt. Okej. Ja. Där. Ja. Vart är det där då? I väggen. Ja. Det står alltså i hörnet där. Ja. Precis i skarven mellan dörröppningen och... Precis. Nej. Borta. Jaha, då har vi tagit oss upp till ovanvåningen igen. Nu ska vi se här. Nu ser den som får springa inte in i PRSen bara. Nej, då hon hade sån koll på den. Hon får köra med knäkten nu. Där är det något. Ja. Ligger alltså tvärs emot, ska ni tänka. Så det ligger i sängen som är närmast. Precis. Så precis bakom här, alltså. Ja. Där. Japp, oj, nu är jag borta. Jaha. Ja. Man kommer väl för nära, vet du. Du gjorde... Då drar de oftast. Inkräktare på dennes... Space, ja. Space. Japp. Det är ofta så. Akta stolen där så du inte springer in i den bara. Hopp, jag har en till. I den sängen som vi hade utslag. Ja, det är det. Vad säger frågan då om den? Med tanke på hur den mappar upp. Känns ju som att den skulle kunna ta metallbenen och grejer faktiskt, känner jag. Där får man göra en egen uppfattning. Om man tror att det är, tycker jag. Precis. Men då borde den ha mappat upp. Men vi gör så där. Hopp. Ja, det var den där. Nu kommer vi där igen. Borde den inte mappa upp igen då? Jo, kanske. Men, jag vet inte. Jo, jag tycker ju det, men ändå så var det så konstigt.
Man borde egentligen mappa upp alla Ja, sängar. absolut. Det borde ni göra så med tanke på att alla ser exakt likadana ut. Och det är liksom samma lika. Men man ska vara observant och man ska inte ta allt som paranormalt utan man får... Nej, för då blir det ju väldigt mycket, det här är paranormalt. Om man vill liksom. Så. Ja, ännu en utredning till ända. Ja, och den här gången sov vi faktiskt kvar på platsen också. Jag sov gött, men du har ju... Nej. Men vi fick ett par timmar. Fick jag. Så att, men det räcker att bli över för att jag ska orka med och åka hem. Precis. Istället för att jag skulle åka hem i natt när jag var dyngtrött. Ja. 2 timmar, det gör underverk. Ja, men det gör det. Men till utredningen så att säga då. Ja, men det var det jag skulle komma till. Du hörde ju dessutom lite ljud och grejer som inte jag hörde i natt och vaknade utav till och med. Så det var ju lite roligt. Men det var mycket ljud överlag. Ja, de var ju inte kommunikativa kanske alla, men man hörde steg, vi hörde dunsar, vi hörde knackningar, vi hörde liksom diverse saker. Men det kommunikativa, det här med ja och nej-frågor, var inte där. Nej, precis. Men, sen är ju frågan då, var det en intelligent energi som vi hade med oss? Eller var det bara ett energiminne liksom? Det är ju svårt, det kan man ju inte veta. Det är ju upp till var och en också vad man tror på själv. ja, men så är det. Men det var ju lite roliga grejer vi fick. Badbollen som ramlade ner till exempel. Det var ju häftigt. När vi inte ens var här, fångat på övertaket. Ja, precis. Rampodden som gick i bananas i olika sängar. Ja. Mellemmetern som vi inte heller brukar få supermycket på. Nej, precis. Och PMBn istället då, som var knäppt tyst igår. Ja, den som vi alltid brukar få. Ja. Den är tyst den. Och motionpacken där också. Ja, det var ju lite roligt liksom. I början. Precis, det var ju precis innan vi skulle åka iväg på och käka liksom och bara låta det stå uppriggat allting. Och där vet vi ju inte heller om vi har fått någonting. Nej. Men med det sagt så tycker jag väl att vi avrundar med att säga att det finns någonting på platsen. Men vad? Det vet vi inte riktigt. Nej, det kan ju vi aldrig veta. Nej, men om det är ett energiminne eller om det hade varit något. Ja, precis. Det är det jag tänker på. Ja, jag förstår. Det är svårt att säga. Ja, men en till utredning gjorde i alla fall. Precis. Så glöm nu inte att kommentera, prenumerera och slå på notisklockan så kommer det visa sig när vi släppt nästa utredning. Precis, och kom gärna med tips vart ni vill att vi ska åka. Precis. Det är jättekul också liksom, att kunna lyssna på er tittare. Vart vill ni att vi ska göra en utredning? Precis. Så ha det fint så länge så syns vi snart igen. Det gör vi. Stay tuned.